Lite överallt. Kan du måla här? Där. Vad är nästa steg nu då? Vi ska beställa matta imorgon. Och sen, efter vi har fått hit mattan, då är vi inredningen. Det roligaste. Då ska vi försöka få pyssla till här. För det ska ju inte vara riktigt så här tråkigt, va? Nej. Nej.